Hej! Idag är jag hemma och sjuk. För att jag har väldigt ont i halsen. Och jag har haft det tredje dagen nu. Och det är jättejobbigt. Jag har verkligen jätteont i halsen. Det är jättejobbigt. Men då tänkte jag göra en liten video. Och då tänkte jag visa alla mina naglar hos min mamma. Och jag har ganska mycket naglar. Så jag tänkte visa det. Och så tänkte jag liksom visa vilka naglarsbetalningar och så här nagelklistermärken och sånt där. Så jag har så typ alla mina nagelgrejer med. Så kan jag först börja med mina nagellacksbetalningsgrejer. Så har jag först den här Depend Nagellack Remover. Så som ska ta bort supersnabbt. Och den här är jättebra. Och så har jag den här som är en nagellack remover som också är från Depend. Det är samma fast det är Dip In. Så man sätter i sitt fingrar, duft. Och så kanske man gör det typ 2 eller 3 gånger och sen är det borta. Och det är också superbra. Och så har jag Once Removed Polish Remover grej. Så. Och det ser ut som ett nagellack då. Och så är det som en nagellackspensel. Och så tar man det över naglarna och låter det sitta typ en halv minut. Och sen så drar man bort det. Det är ganska så bra. Och så ska vi se vad det andra är. Här var den. Och tar en sån här liten Isadora Gentle Nail Polish Remover. Så som bara sånt där litet test. Så jag fick med när jag köpte ett nagellack. Som också faktiskt är väldigt bra. Så jag tar med mig och reser eller någonting. Så jag tror det är alla mina nagellacksportalningar. Men då kan vi gå över till nagellack. Och jag har mycket naglar. För jag tycker att det är skoj med. Jag kommer tillbaka. Men då tänkte jag börja visa alla mina Isadora nagellack. Så jag då sätter igång. Först så har jag ett sånt här second nail. Så. Och så tar man 2 lager av det här så ska nageln bli mycket kraftigare liksom. Och den här är jättebra. Och så har jag ett hill. Från, ja, alla de här är från Isadora. Det här, ja, den här är i färgen 696. Pink. Den här är färgen 603, typ white, som är en vit med typ naglar kvar. Ett som är jättefin blå skimrig färg, färgen 748 peacock. En som är typ så här jättefin faktiskt, där är mycket finare på naglarna, men det är typ så här brun, röd, orange, guld, bronsig. Den är jättefin i alla fall. Och det är färgen 744 Asian Ruby typ. Jättefin färg. En grön blå turkosig färg. Som är också jättefin färg. 720 Battle Green. Ett till från Isadora. I färgen 111 Pink Pastel. Den här är jättefin. En orange färg i färgen 742 Sultan Place eller något sånt där. Palace. Ett palats alltså, jag sa place först, men skit i det. Ett sånt här magnetic nail. Så en jättefin blå, grå, finig färg. I färgen 856 Steel My Heart. Eller Steel My Heart. Ett fin. Och en som är så här silverig. Eller glittrig. I färgen 749 North Star. Och det var alla mina Isadora naglar. Och sen så har jag ganska många från Depend också. Och så ja. Först så har jag ett orange. I färgen 307. Ja, jag vet inte, jag säger bara vilken färg det är. Eller vilket nummer. En typ. Jag har 2 av de här tror jag. Ja. Så. De syns nästan ingenting. Det är bra. Lite grönsigt. I nummer 28. Ett så här jättefint rosa med silvrigt skimmer i. Och jag vet inte vad det är färg för, det står inte. Eller alltså det är sport. Ett till jättefint nagellack. Som är så här ljuslila glittrigt och jättefint. I färgen 58. Ett mörk lila glitter, med turkos glitter som är jättefint i färgen 313.
är trött. Och det här är mitt enda nagellack. Fast det här är lite skimmer i. Och jag vill gärna ha ett mörk. Alltså ett rött matt nagellack. Men ja, och det här är i färgen 91. Ett graffiti nail som jag har haft jättelänge verkligen. I färgen 5003. Som är en fin matt rosa färg. Och så har jag ett blå med silverglitter i. Så är nummer 310. Och ett ljusblått med silverglitter i färgen 221. Och ett till som är gult. I färgen 306. Ett som är typ såhär jättefin färg. Så jag inte vet hur man ska förklara. Men i nummer 42. Och ett mörkblått i nummer 41. Så det var alla mina depennaglack. Och så såg jag att jag hade glömt att depennaglack. Men den här jättefin ljusblå matt färg. I nummer 246. Så jag älskar den färgen. Och sen så tänkte jag lite alla mina amerikanaglack. Och så har jag ett silverigt som ser ut så. Som är i färgen platinum. Platinum och sånt där. Som bara är silverigt. En basecoat och topcoat. Ja, som bara heter base och topcoat. Ett vinrött i färgen plushed plum. Ett jätteljusrosa som är jättefint i fransk manikyr. I färgen pink sand. Ett lila i färgen intensity. Ett mörkblått i färgen midnight. Stäng den. Ett ljusblått i färgen blue lotus. Ett turkos. I färgen Tempting Teal. Ett bladgrönt i färgen Grass Green. Och det var alla mina amerikanaglack. Va? Nej, jag ska vara. Men, och så har jag från Nordic Cap. Och då har jag ett svart. Och man ser inte riktigt att det står Nordic Cap här. Men det gör det. Och det är i färgen 18. Ett som heter Bash. De är jättefint. De har bara naturliga naglar. I färgen 26. Och det var mina Nordic Cap naglar. Sen så har jag två naglar från Wet n Wild. Och det första är grönt. Och det är i färgen 32. Och ett annat som är blått. I färgen 69. Och så har jag två stycken från Viva La Diva. Och det första har jag ett lila. Det ser ganska blått ut från det lila. I nummer 60. Och ett bara typ som base coat fast med glitter i nummer 59. Och så har jag tre stycken från Kiss. Så jag köpte det när jag var på Ullared. Och det är Kiss Nail Art. Och en grön, en blå och en rosa. Och det är sådana här stripers. Nej, heter det? Stripers kanske. Som är sån här skitsmal. Som är ganska bra faktiskt. Ja. Och jag vet inte vilka färger det är. Och sen så har jag två stycken från Essie. Och så har jag första här som är ett mattifying, eller matte about you, så en mattifying top coat. Och det vet jag inte vilka färger det är. Och ett till nagellack som jag har visat några gånger som är färgen Stylonomic. En jättefin grön färg. Sen står det Max Factor. Så har jag bara ett. Och det är det här. Som är i färg 120 Disco Pink. Och så nu så ska jag visa mina girlit naglack. Och då så har jag ett lavendellila så jättefint. Och ett aprikosfärgat. Och så köpte jag ett fransk manikyrset på Tiger när jag var i Danmark med min kompis i somras. Och då så fick man ett topcoat. Ett vitt naglack. Och ett ljusrosa. Och de här är jättedåliga. De blir inte alls någon bra färg. Och det, nej. Fast det kostar typ 20 spänn. Så, ja. Sen så har jag ett från Mavala. Eller Mavala. Vad man nu säger. I nummer 49 white. Det här är också jättedåligt. Och så har jag ett från Nivea. Och det är ett
Manicure Natural Base and Top Coat. Så det här är slut. Och det här var jätte superbra top coat och base coat då. Jag använde det här hela tiden innan. Men ja, nu är det helt slut. Och jag älskar verkligen det här. Så ja. Och så har jag ett från... Jag vet inte, Rosella Sport. Men det här är ett gammalt maglack då som ser ut så. En jättefin lila här. Och så har jag två stycken från... Scandinavia, typ. Ja. Ett topcoat med glitter och sånt. Och ett sånt här som tar på nagelbanden. Och så ska de bli liksom mjuka och så. Och ett topcoat från Gallery. Eller ja, det är inget topcoat då. Men det är ett clear heter det. Nummer 101. Clear. Och sen så har de här. Det var alla med nagellack. Och nu så tänkte jag liksom visa vad jag penslar och sånt där. Men först så har jag det här nail glue som jag fick med när jag beställde lite grejer. Och det här funkar ju inte. Det kommer inte ut någonting liksom. Och det går inte att klämma så jag vet inte hur man ska använda det här. Det är verkligen superdåligt. Och så har jag socker i en liten marmeladburk. För jag, om man gör så här sockernaglar så doppar man bara plopp. Och så tar man upp dem så är de sockriga. Och så har jag Kiss nail art grejer. Alltså så här klistermärken. Och den här fick jag av min kompis. Men jag har lagt några andra här i också. Så då är det så här helt vanliga svarta blommor. Och lite andra grismojser. Ja, och så här de taggar jag. De är jättefina. Och så har jag 8 sådana här små paletter med Fimo-grejer och så. Så först då har jag den här med frukter. Och jag älskar de här. De är så söta. Metall... pluppar och sånt där. En med Fimo blommor. En med små kristaller typ. Ännu mer små kristaller. Ännu mer små kristaller. Små paljetter. Och små pärlor. Och så i ett litet glas så har jag så här typ penslar och lite olika sånt där grej. Och här så har jag mallar för French manicure. Och så har jag ett litet ägg med lite pärlor i. Då tar jag 2 nagelfilar. En från Depend och en som är Hello Kitty. Och så har jag en sån här dotting tool som jag har gjort. Med en knapp där på en penna. En sån här nagelpetare. 2 dotting tools. 2 stycken. En nagelpenna. Eller en, ja... nail whitener pencil. En så här, vad heter det? Pensel. Typ så här nagelpetare. Och såna här. Och såna. Och så det sista är såna här då. Som jag använder om jag ska göra så här ombre eller vad det heter. Så ja, det var alla mina nagelgrejer. Och det är ganska mycket, men ja. Så det var denna videon. Så jag hoppas att ni gillar den. Så ses nästa video. Hej då.